Dottern Sofie var nämligen hemma när mannen knackade på. Carola sa ut er, som öppnade dörren, bad Sofie att vänta på övervåningen, men trots det har incidenten satt sina spår hos dottern. Sofie vaknade i natt och sa att hon hade drömt två olika mardrömmar och ville inte somna om. Det var länge sedan sist. Kanske senaste gången hon var vaken på natten var förra gången vi hade besök i trädgården av en man som inte ville lämna tomten, skriver artisten i sociala medier. Händelsen är långt ifrån ny för Carola Häggkvist, som flera gånger tidigare